Ja, igår så la Kristdemokraterna fram ett förslag för att minska kostnaderna för flyktingmottagandet. Och i punktform så såg det ut så här. Det handlade om lägre etableringsersättning, inkomst upp till 100 000 kronor skattefritt om året och så tillfälliga uppehållstillstånd och en snabbare process helt enkelt när det gäller människor som kommer ifrån länder där vi normalt sett inte brukar bevilja uppehållstillstånd. Mm. Göran Hägglund, hjärtligt välkommen. Och Maria Färm ifrån Miljöpartiet också, välkommen. Tack. Du får börja. Om vi tar de här fyra punkterna, vilket är sämst? Jag skulle säga att det mest problematiska är tillfälliga uppehållstillstånd. Det är det som både är dåligt för själva integrationen i samhället. Alltså det är någonting som gör att människor som kommer hit på flykt från svåra konflikter där man idag beviljar permanent uppehållstillstånd skulle få tillfälliga. Och känna en mycket större otrygghet. De vet inte om de får stanna. I 3 års tid skulle det också handla om. Och särskilt för barn så är 3 år otroligt lång tid. Och det är mycket svårt att komma in i samhället om man inte vet att man får stanna. Alltså lära sig språket och skaffa ett arbete och bostad och så. Så det är någonting som skulle vara mycket sämre för individen och för integrationen i samhället. Ska vi börja där helt enkelt, Göran Hägglund? Mm. Vad tycker du om den invändningen? Det är verkligen inte svart eller vitt, utan här måste man verkligen väga det ena mot det andra. Vi har kommit fram till att vi har en väldigt speciell situation. Kanske fler människor på flykt än någonsin sedan andra världskriget. Och den här situationen är sån att vi måste möta den med nya idéer som gör att människor snabbare kan komma i arbete. Och de här punkterna är ju ett brett register. Det viktigaste är ju inte att sänka kostnaderna i sig. Det är bra om det blir effekten, utan det viktiga är att människor så snabbt som möjligt kommer i arbete. Men om vi då diskuterar de här enskilda förslagen, just när det gäller permanenta uppehållstillstånd redan från början eller inte. Varför argumenterar ni för att man ska få tillfälliga? Därför att vi har en så unik situation som vi har. Och då ska man ju säga då att själva idén är ju att efter 3 år, om skyddsbehoven kvarstår, alltså det är lika eländigt i det land som jag har flytt ifrån som tidigare, så får man stanna. Om man har fått jobb så får man stanna. Men annars måste vi hantera en situation där väldigt många kommer till vår del av världen. Mm. Men argumentet är ju att när man kommer som flykting till ett land och så är man osäker i det landet man får stanna kvar eller inte, så är det ytterligare en press på personen. Ja. Det är en rimlig invändning, är det? Det är en rimlig invändning. Men då måste vi göra flera saker. Det ena handlar om att vi ska ha en hantering av ansökningsförfarandet som är så snabb som möjligt, så att man inte behöver vara i osäkerhet där. Sen handlar det om att vi har åtgärder som är många, fler än de som jag nämnt här, men som gör att man så snabbt som möjligt kan komma i arbete. Kommer man i arbete så får man också stanna. Är det så att skyddsbehoven kvarstår så får man stanna. Mm. Ja, vilka är de andra åtgärder då? Den diskussionen har ju precis tagit fart. Tycker du är viktigast att trycka på just nu istället för de här permanenta uppehållstillstånden, deras vara eller icke vara? Jag tycker att i det här läget, när det just kommer väldigt många människor på flykt, så är det otroligt viktigt att stå upp för asylrätten. Alltså det är som viktigast när den är ifrågasatt och när många människor tvingas på flykt. Och ganska få av alla de som tvingas på flykt lyckas ta sig till Europa och till Sverige. Och för inte vad det handlar om här direkt. För att komma in i samhället så tror jag att den viktigaste åtgärden är just att alla kommuner tar ett solidariskt ansvar för flyktingmottagandet. Alltså att alla hjälper till. För att idag så är det många kommuner som faktiskt inte tar sitt ansvar. Och det här är någonting som vi behöver hjälpa till med i hela landet. Och sen så har vi sett många problem med den etableringsreform som den tidigare regeringen införde. Till exempel systemet med etableringslotsar som har blivit väldigt kritiserat senast av Riksrevisionen. Men även saker som svenska för invandrare, att man får tidigare insatser. Alltså inte blir kvar så länge i anläggningsboenden som ofta ligger på väldigt perifera ställen. Utan faktiskt kommer in i samhället snabbare. Men vilka är de förslagen för att just komma in i arbete snabbare? Ja, det är just till exempel att man snabbt kan komma ut i en kommun. Få kommunplacering, påbörja sin etableringsprocess. Det är en viktig sak för att idag så tvingas många vänta kvar i många månader. Och vi vet att just den första tiden är väldigt avgörande för hur det går med etableringen. Men det är absolut inte mer otrygghet eller sänkta bidrag så att man bara blir fattigare som är det som kommer att motivera människor att skaffa arbete, utan det är tidigare insatser. Det finns väldigt många saker mer än det som vi har föreslagit som måste göras. Vi lyckas helt enkelt inte tillräckligt bra i Sverige idag.
Väldigt många människor kommer hit, kommer kanske aldrig arbete. Barn som växer upp här tillsammans med föräldrar som aldrig har ett arbete överhuvudtaget hamnar naturligtvis i en väldigt problematisk situation. Vi måste tänka nytt omkring det här för att det handlar om människors värdighet själva naturligtvis, men också vår möjlighet att kunna skapa det här bättre samhället. Varför kom du på det nu? Varför kom du inte på det för ett halvår sedan? När därför att vi har sedan valdagen bedrivit ett intensivt arbete för att utveckla politiken på områden där vi ser att vi inte lyckas tillräckligt bra. Det här är ett sådant område. Vi kommer med fler förslag eftersom vi tror att det här är en fråga som spelar en jättestor roll för enskilda människor. Det spelar en jättestor roll för legitimiteten omkring den politik som vi får i Sverige, att människor kan känna att det här fungerar, att vi kan diskutera det som är problematiskt och hitta vägar till någonting som är bättre. Varför kommer det här nu, tror du, Maria Färm? Jag tror också att det här är väldigt stora utmaningar som vi bör prata om mycket nu, både migrationspolitiken och integrationspolitiken. Däremot så tycker jag att förslagen i sig inte är bra, och jag såg att flera organisationer som Rädda Barnen och Amnesty också gick ut och kritiserade dem idag för att de inte värnar asylrätten och faktiskt inte leder till en förbättrad integration. Och där tror jag det är otroligt viktigt att faktiskt hålla de två bollarna samtidigt. Alltså att man både står upp för asylrätten, inte försämrar för människor på flykt och samtidigt hitta förslag som kan förbättra integrationen. Och där är finns ett antal olika som är mycket bättre än de vi har sett nu. En del av kritiken som kom åt det här förslaget var ju att det fanns en underton av att de människor som flyr hit sen inte har någon lust att börja arbeta, så att säga. Att man trivs bra på de här pengarna som man får, att därför ska ersättningen sänkas. Först bara säga det, så det inte råder någon oklarhet omkring asylrätten. Den är grundläggande, den slår vi vakt om. Alltså människor som flyr undan krig och förföljelse ska kunna komma till Sverige, och vi ska vara stolta över det som vi åstadkommer. Men vi måste förbättra ordningen. Precis som när det gäller jobbskatteavdraget som har införts, som har lett till att vi har fått kanske 120 000 nya arbeten i Sverige, så spelar naturligtvis ekonomiska stimulanser roll för människor som kommer från andra länder, precis som den gör för oss svenskar. Och vi behöver tänka efter, hur skapar vi bättre ekonomiska drivkrafter? Jag vet att det låter hårt och fyrkantigt, men det handlar om att komma i arbete så snabbt som möjligt. Det är väldigt viktigt för den enskilde och för samhället i stort. Men det finns ju ingenting vad jag vet som stödjer den tesen, att det skulle vara just lägre bidrag och att göra människor fattigare som just har kommit hit på flykt som skulle göra att det var lättare för dem att komma in i samhället, utan det är bättre svenskundervisning, validering av deras utbildningar, att man kan komma ut i kommuner snabbare, att man påbörjar etableringsprocessen som är det som är det viktiga för att hitta ett arbete, och även känslan av trygghet, att man har sin familj i närheten, att man vet att man får stanna på samma plats. Det är då man verkligen kan etablera sig i samhället och lägga de fruktansvärda upplevelser som man har varit med sig om bakom sig. Och jag håller med om väldigt mycket av det du säger, men jag tror att det behövs mer, för vi lyckas inte tillräckligt bra idag. Vi får tacka er för att ni kom hit, Göran Hägglund och Maria Färm. Tack. Och Ann Tiberg som har lyssnat på det här. Vad säger du? Jag tycker att det är intressant. Alltså det som Göran Hägglund gör här är ju att försöka prata om ett ämne på ett sätt som inte har gjorts tidigare, nämligen ämnet flyktingmottagning av något annat parti än Sverigedemokraterna. Och du noterade att vi genomförde en hel debatt här utan att Sverigedemokraterna nämndes överhuvudtaget. Ja, för att de pratade sakfrågorna och sakinnehållet. Och det här är ju någonting som framförallt Göran Hägglund och Kristdemokraterna har varit väldigt noggranna med, att det här, att man ska undvika det här. Mm. Och han på presskonferensen igår när han började prata om det här, när han fick frågor om det här, då gick han till ganska hårt motangrepp mot den som ställde frågan. Att det här, ni pratar spelteori, men vi pratar riktiga människor. Mm. Och vi vill inte ändra asylpolitik. Men att lägga att komma ut med den här typen av förslag och den här debattartikeln den här veckan, just när vi också har haft en diskussion kring Björn Söders förhållningssätt till vem som är svensk och så vidare. Det blir ju en signal som är svår att bortse ifrån, eller hur förhåller man sig till det? Jag tror tajmingen mer handlar om att det har pågått ett litet race här. Alltså den här frågan, vem som kommer först. För det här är ju en game changer som de har lyckats med, det som man kallar det för lite nördigt. Sådär, att plötsligt ändras hela spelplanen och någon kommer in med något helt nytt. Hade Jan Björklund velat vara den?
Ja, det tror jag absolut. Han var ju väldigt, han gick och hovrade där igår när den där presskonferensen skulle vara och var väldigt ivrig att vara med och kommentera i tv. Och, Vad tror du om sakfrågorna då? Alla är ganska positiva i varje fall att man har öppnat för debatten i ämnet. Men vad tror du om deras sakfrågor? Finns det förutsättningar att det blir alliansens politik kanske? Alltså, jag tror att de här ska ses lite symboliskt. De är inte jättegenomarbetade om jag ska vara ärlig. Om man tittar på de här förslagen, det tillfälliga uppehållstillstånd som då ska förnyas efter 3 år eller eventuellt förlängas, då blir det ju ytterligare asylansökningar som ska behandlas av Migrationsverket och tynger ytterligare då den administrationen som redan är tyngd. Det har också ifrågasatts hela den här sifferexercisen om den här sänkningen av etableringsersättningen. Det finns inga kronor, man har inte räknat på det här förslaget. Så att, och den stora besparingen som ju egentligen, man säger att man ska sänka kostnaderna, men det är väldigt små besparingar som görs genom den här sänkta etableringsersättningen. Och den äts upp av den här skattebefrielsen. Så att den stora besparingen som han inte nämner här, det är ju egentligen att mängden som skulle komma skulle minska om man sänder ut en signal till omvärlden att det är svårare att få uppehållstillstånd. Så lite slarvigt räknat, men han kom först. Det är inte genomräknat i alla fall. Slarvigt vill jag absolut inte säga. Men de har inte satt siffror på detta och det saknas fortfarande. Mm.